Jag önskar att du var här så att du kunde lära mig en layup. Jag gör allt som läraren säger jag ska göra, men jag får inte att funka. De är ofta väldigt snälla, har livlig fantasi och är nyfikna. Hon kan rädda oss. Barn i Faunutland. Tror du hon kan hota mitt rike?